Mitt arbete med digitalisering och digital transformation och allt vad man nu kallar det. Det handlar ju aldrig om digitaliseringen eller tekniken för teknikens egen skull. Utan det handlar alltid om vad som, vad som händer när, när människor och teknik möts. Ibland handlar det om vad som händer när organisationer eller affärer eller samhället möter tekniken. Men oftast så handlar det om människor. Och ett område som jag har fokuserat mycket på och varit väldigt intresserad av de senaste åren, det är just vad tekniken gör för människor med olika former av funktionsvariationer. Och det är ur perspektivet att man ofta pratar om den digitala klyftan och, och menar på att digitaliseringen gör en väldig nytta för oss som är, som det brukar heta, normala och fullt fungerande. Medans vi tänker för lite på de som har det svårt. Vi tänker för lite på de som är gamla eller de som har, som jag sa, funktionsvariationer. Medan det i själva verket är precis tvärtom. Att vi tänker jättemycket på dem och det är där man ser de största effekterna. Och då har jag på senare tid kommit att bli väldigt inspirerad av hur, hur den moderna tekniken då påverkar livskvaliteten för de med svåra synnedsättningar. De som är helt blinda och blinda sedan födseln. Och det är otroligt fascinerande att lyssna på deras egna berättelser idag om hur de känner att de idag kan leva ett liv som är oerhört snarligt, det är livet som en seende lever. Just tack vare att mobiltelefonen ger dem sådana möjligheter. Det handlar om allt ifrån att kunna låta telefonen titta på sedlarna du har i handen och berätta vad det är för valörer på dem, till fantastiska tjänster som Be My Eyes där man hamnar i en situation där tekniken inte själv kan lösa och förklara vad det är du har runt omkring dig. Då kan du kicka igång den här appen i telefonen och så ringer den upp någon annan eh, som har anslutit sig till tjänsten. Du har alltså en icke-seende och en seende och så möts man då i den här appen och då kan den icke-seende Eh, rikta telefonen på någonting och så kan den som är seende berätta vad det är som händer där och vad det är man ser. Och så man kan säga att det är en slags eh, tolktjänst på, på distans där, där vi som är seende kan hjälpa dem. Som, och det är fantastiskt. Men en stor del av det här handlar också om tillgång till det skrivna ordet. Eh, både att, att skapa skrivet ord själv och att ta del av det skrivna ordet. Och då har det ju tidigare varit så att man har varit hänvisad till, till punktskrift i ganska hög utsträckning. Eh, men det har aldrig egentligen fått ett sådant gigantiskt genomslag. Eh, det är svårt att lära sig det. Speciellt om du, om du inte är blind sedan födseln utan du ska lära dig punktskrift i, i lite, lite vuxna ålder. Då är det där jäkligt besvärligt. Och då, då säger de här människorna idag med, med funktionsvariationer kopplade till synen, att, att mobiltelefonen är fantastisk för dem. För att de kan, de kan rikta telefonen mot vilket skrivet stycke text som helst och så läser telefonen upp det. Är det digitalt redan från början så är det ju fullständigt självklart att det går att lyssna på det. Det finns funktioner idag som gör att du kan lyssna på, på text i, i hastighet där du, där du närmar dig och i vissa fall överträffar hur snabbt en fullt seende kan, kan läsa en text. Eh, I normalfallet i alla fall. Alltså, du skruvar upp tempot på det du lyssnar på. Och jag har ju då postat lite länkar runt det här och det är, det är helt otroligt vilken utveckling det är där. Men utvecklingen går också på andra hållet. Alltså att du kan tala med din mobiltelefon och så gör den om det till text. Och den här utvecklingen den är verkligen galopperande idag. I synnerhet om vi adderar lite artificiell intelligens på båda sidorna av det här flödet. Alltså på både det, det, det flödet där du, där du säga skriver genom att prata och på det flödet som handlar om att du, att du läser genom att lyssna så kan man få en oerhört hög kvalitet på det här. En, en kvalitet som, som, som sagt, närmar sig och i vissa fall till och med överträffar både i hastighet och i kvalitet vad en, en normal läsare eller skrivare kan åstadkomma. Och det här tyckte jag att vi behövde fundera lite grann på vad det skulle kunna få för konsekvenser för resten av oss. Alltså vi som då är vi som då är fullt seende eller åtminstone hyfsat seende, även om vi behöver använda glasögon. Att, att de här eh, möjligheterna flyttar in i vår vardag idag också. Eh, mobiltelefonen är ju en riktning här, en annan är ju naturligtvis att vi får alla former av smarta assistenter eller smartare högtalare hemma som vi, som vi pratar med och, och ställer frågor till och ber oss skriva upp saker på, på handellistan eller att, att skicka ett mail till någon så här att vi att vi börjar röra oss i en riktning där det blir naturligare för oss att, att skriva genom att prata. Och, och poddar och ljudböcker och så vidare gör det naturligare för oss att läsa genom att lyssna. Och då, då tycker jag att då måste man så småningom börja ställa frågan här att, att för den stora massan så kanske vi hamnar i ett läge där vi, även om vi kan lära oss läsa och skriva, vi har de fysiska förutsättningarna för det. Att det kanske inte är värt att lägga 1500 timmar i grundskolan. Alltså det är, ju, det är ju det överlägset största tidsuttaget vi har av alla ämnen. Det är ju det som går till att läsa och skriva. Och det förstår man ju ur perspektivet att vi behövde det. Fram till för fem år sedan, tre år sedan, så behövde vi det för att kunna tillgodogöra oss något som helst av de andra ämnena. Vi var tvungna att kunna läsa och skriva. Men om vi idag inte behöver det och vi vet att, att många har svårare än andra att lära sig att läsa och skriva och sådär. Och vi kämpar ganska mycket med det här och jag har själv gått om dyslektiska vänner som har berättat om vilket stigma det kunde upplevas som och sådär. Och då menar jag att om vi bara kunde liksom åtminstone tänka tanken att för stunden avdramatisera läsandet och skrivandet som ett måste och, och ha texten och kunskapen och, och den mentala kapaciteten att tillgodogöra sig och förstå det man läser och skriver. Att delta i konversationer istället för att, att alltid behöva vara så fokuserad på att, att jag måste kunna skriva och jag måste kunna läsa. Och sen kan man ju då dra det här ännu längre naturligtvis. Man kan faktiskt utan att skämta börja prata om brain-to-computer interface. Alltså att, man, att vi har det här inopererat på olika sätt så att vi inte ens behöver gå via ögonen och öronen utan att den här, den här eh, informationsmängden finns tillgänglig ändå. Elon Musk är ju som han är men han säger att hans hans företag som jobbar på detta, de är fyra år ifrån en fungerande lösning. Men vi behöver inte gå dit här. utan det enda jag tycker är, är viktigt i detta läget, är att vi, att vi tillåter oss att ha en diskussion där vi faktiskt funderar på om, om det här är en absolut nödvändighet. Jag tycker att vi behöver ha den diskussionen om alla ämnen och allting som vi har tagit för givet under under mänsklighetens historia, att vi faktiskt emellanåt omprövar det. Och det var bara det jag ville få fram egentligen. Det är inte så att jag har, eh, tycker att vi ska gå ut med ett hårt förslag här och säga att vi ska kasta ut alla, eh, all, all läs och skrivkunnighet och skolan. Jag säger definitivt inte att texten inte är värd någonting för den är fortfarande en alldeles utmärkt informationsbärare. Eh, och, och, och som sagt, jag har inget bestämmande i den här frågan. Men jag tycker att vi har en en skyldighet mot alla människor framförallt de människor som har svårt för det som vi tycker är självklart. Eh, att, att ifrågasätta det här lite grann och fundera på, finns det ett annat och alternativt sätt att göra det där på? Det här blir kanske, kanske lite långt och jag har väl förmodligen fortfarande inte täckt alla, alla frågeställningar som har dykt upp här. Men jag vill ändå avsluta med att säga att jag är lite chockad faktiskt över hur arga många människor blir, framförallt på Twitter, när man väcker en sån här fråga. Det är precis som att det får liksom inte ens lov att diskuteras för att då är det, då är det fel och, och farligt och jag har blivit kallad väldigt grova saker faktiskt bara för att jag tyckte att det här var en fråga som var värd att ställa och försöka ha en diskussion runt. Och det jag har absolut svårast för i den här diskussionen, det är när människor säger att, att jag är en idiot som inte begriper att man måste ju kunna läsa för att för att vara smart egentligen, för att kunna ta del av samhället och så vidare. Och det är ju en, en ren skymf mot alla de som faktiskt inte kan läsa. De som är blinda eller som har riktigt svåra läs och skrivsvårigheter. Det är väl klart att de kan vara intelligenta ändå, att de kan ta del av, eh, av forskning, att de kan bidra till forskning, och utveckling, vara politiker. Vi har många författare som är blinda, vi har många matematiker som har varit blinda och som har kunnat göra fantastiskt arbete utan att kunna läsa och skriva formler för egen hand. Um, det blir lite förmätet i diskussionen och debatten när man menar att vi inte ens kan föra den. Så, um, jag tror inte att detta kommer att utan någon större olja på vågorna men jag kände att jag behövde förklara att jag inte menar illa med det här i alla fall. Lite så.